Välkomna tillbaka till en ny video. Om ni har fått med mig ett bra tag så vet ni att jag har väldigt mycket skor. Och jag har även gjort en skokollektion på min kanal sedan tidigare. Och jag kan länka den här nere om ni vill kika in den. Men då är det nämligen så här att jag har köpt lite mer darlings. Och då så tänkte jag helt enkelt visa dem för er i den här videon. Så i dagens video så tänkte jag helt enkelt visa lite av mina nya inköp. Så jag hoppas att ni kommer tycka om den här videon, så sätter vi igång på en gång. De första skorna jag tänkte visa för er ser ut så här. Och visst är de söta. Alltså de är så himla gulliga tycker jag. De är så pluttinyttiga på något sätt. Och de här kommer från Nelly.com. Och de köpte jag för 349 kronor. Men jag tror faktiskt att de kostade runt 599 kronor i vanliga fall. Så att jag fick dem lite billigare. Och när jag köpte de här så var det typ bara de här kvar. Jag tror det var ett eller två par skor kvar. Och de här är i storlek 38. Och de kommer ju från Nelly Shoes då. Alltså deras egna skomärke. Och om man kollar på dem så här så har de väldigt bred sula. Så de är väldigt bra till exempel att gå i snö i och sådär. Och sen så har de en klack här så att liksom min fot går här kan man säga. Så att det här är liksom en klack så man kommer lite högre upp. Och sen så är det liksom snörning framför. Så då brukar jag vira den runt så och så knyter jag en liten rosett. Så nu så tänkte jag visa hur de här sitter på. Ser ut så här. Och de här har ni nog redan sett om ni har kollat på min Väla slash Mall Scandinavia haul. Så det finns uppe på min kanal. Och de här är verkligen så himla fina tycker jag. Jag är sjukt nöjd med de här. Jag köpte dem på skopunkten på Väla för 99 kronor. Och jag tog dem i storlek 39. Och de här kostar 249 kronor. Så då får ni helt enkelt se hur de här ser ut på nu. Next up är ett par så himla snygga sneakers. Det är såna här typ klacksneakers. Alltså åh, jag älskar de här så himla mycket. Jag tycker de är så himla coola. Och de här skorna ser ut så här. Och då är det helt enkelt en vanlig sneaker. Och sen så här nere så är det som en liten klack som, oj nu tappar jag dem. Så en liten klack så att man kommer upp liksom. Och sen så är det som snörningar fram så man knyter lite hur man vill. Och sen så är det en rem som man kör över med lite glitter på. Och jag tycker att de här skorna är så himla fräna. De är typ gullcoola. Alltså jag vet inte hur jag ska förklara men jag tycker de bara är så himla jag. De här köpte jag på Din Sko. Och de här var faktiskt på rea när jag köpte dem. Så jag tror jag köpte dem för 249-299 någonting sånt. Så de här kostade ju lite högre i början. Och jag vet faktiskt inte om de har kvar de här skorna eftersom de var på rean. Men jag tog de här i 38. Och det är det här märket Attitude som Din Sko har. Och de här skorna älskar jag verkligen ha till typ ett par snygga skinnbyxor eller någonting. Så nu ska ni få se hur de också ser ut på. Sista skorna som jag tänkte visa för er. Det är ett par sådana här jättesköna sandaler. Jag har velat ha sådana här så himla länge. Och jag tycker det är så snyggt att ha sådana här sandaler. Och så är man så här brun. Alltså åh, det är så himla fint. Tyvärr så är de här lite skitiga nu. För att de är lite gröna från gräs. Och lite så här. Alltså jag har använt dem liksom. Så att de såg inte riktigt ut som de gjorde när jag köpte dem helt enkelt. Alltså jag tror bara att bara man tvättar dem och liksom gör rent dem så tror jag att de blir lika fina som de var innan. De här köpte jag i alla fall på skopunkten för 199 kronor. Och jag tror faktiskt att de här är innetofflor. Alltså jag tror att det stod det på den här lappen bara innetofflor. Men nej, alltså jag har ju haft dem ute och de funkar ju ute. Det kanske är att den här sulan på dem slits ner till slut. Men alltså, ja, jag går ju inte med den långa sträckor ändå så att jag tror det ska gå jättebra. Och som sagt, jag tycker det är riktigt snyggt till sommaren att vara brun och så har man på sig de här och kanske bara typ snygga shorts eller någonting. Så de här är jag riktigt nöjd med. Så nu får ni helt enkelt också se ett klipp hur de ser ut på. Som jag tänkte
tänkte visa i dagens video. Som sagt så har jag en gammal skokollektion kvar på min kanal. Men alltså jag vet inte om jag ska göra om den och göra typ den bättre. För att alltså jag tyckte typ att det inte var så bra vinklar. Jag berättade inte så bra om dem. Så jag tänkte typ kanske om jag kunde göra en ny förbättrad med de här skorna med och lite så. Ni får jättegärna kommentera då i så fall. Eller gilla den här videon så vet jag. Men som vanligt får ni ta hand om er tills vi ses nästa gång. Hej då finisar!